Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Vi sitter i skugga, vi sitter i Béziers i södra Frankrike, där är Henrik Mitterman. Och där går Ben Mellqvist. Börser 115, rekord, galna rekord, ännu mer rekord och en rättelse. Heja AI, nu kör vi. Ja, roligt. Henrik har kommit på besök hem till mamma och pappa som alltså bor i Béziers, som ligger alltså i Occitanie, dit man kan åka tåg från Rivieran. Rivieran, men det är stökigt. Det är stökigt, det tog lång tid, det tog 6 timmar och sen var lite förseningar på det. Men vackert som bara den, får man ju säga. Kul att vara här, det ska bli 36 grader idag. Ja, otroligt varmt. Inte så mycket skogsbränder i den här delen av Frankrike, men häromdagen var det tydligen rökigt. Brann. Jag hörde det, dina föräldrar sa det. Ja, lite läskigt. Jag undrar om Frankrike är strukturellt nedåtgående. Det kan vi väl återkomma till. Ja. Ekonomin ser inte bra ut. Nej, börsen ser bra ut överlag. Det får man verkligen säga. Du tänker börsen generellt i världen. Frankrike. Framförallt USA. Nej, jag håller med. Hela AI-traden är tillbaka. I juli var AI-traden kall och bensin och olja var varmt igen. Men det var bara på skoj. Det var bara liksom en test. Nej, det var bara lite anhämtningspaus liksom. Nu är det AI och nu är det bred AI. Nu är det inte bara de där som håller på med chipsen. Nu är det Caterpillar. Nu är det Caterpillar som är ett AI-bolag. Alltså amerikanska Volvo som också gör markberedning till datacenter och därmed är AI-hett. Exakt. Så har vi i Stockholm. Vi har ju Atlas Copco och Munters och ABB och allting. Ja. Det är också AI-bolag. Ja, det är det. Och de här som gör tiltrotatorer. Encon är inte AI-bolag än, men jag tror att det behövs för att bygga. Det behövs, man behöver väl liksom snurra ner sig i jorden eller vad det heter. Palantir är väl lite AI-kopplat i alla fall. Höjde sin guidance, alltså prognoserna för 10:e gången på raken för sin rapport den här veckan. Aktien rusade över 20%. Jag noterade att den ändå bara är tillbaka på 200 dagars glidande medelvärde. Den har varit med i någon slags kylvandring sedan en topp 2025. Nu kommer den tillbaka. Mycket som är hett som ska komma tillbaka. Och så läste jag att Kospi då, som vi pratat jättemycket om. Sydkoreas börsindex halvledar. Indikationen framförallt föll med 44% från den 22 juni till den lägsta punkten den 29 juli. Alltså 44%. Rätt mycket. Dow Jones-index kraschade med 48% 1929 under 2 månader. Ja, och tänk på de stackars koreanerna som har köpt den där ETFen. På Hynix eller hur det uttalas. Ja, fast nu kommer det tillbaka. Ja, men det var ner som värst var det ned 80%. Men då fick man ju dubbel kursrörelse på just det bolaget. Och det är väl, jag undrar, det var det som hände här. Har du som situation awareness? Nej. Leopold Aschenbrenner heter ett whiskid med tyskt påbrå, 25-åring som jobbar på OpenAI och som cool kille, startat en fond med mycket belåning som investerat i AI och som kraschade. Han var tvungen att sälja en massa aktier till Citadel för att han var för mycket leverage. Ungefär som en koreansk småsparare kan man säga, men en fin hedgefond. På något sätt blev den lilla kraschen fick ju alla sådana som jag, missunnsamma, bittra pessimister, att peka finger och säga titta, det går inte. Det går inte. Nej. Vi hade rätt. Men det verkar också markerat botten, för sen dess har alla AI-aktier bara rusat. Ja. Och för jag menar, förra veckan var det ju också, då var man orolig för AI, men man kunde, om man tror på det där så kunde man rotera ut AI in i någonting annat. Och på den tiden, alltså för en vecka sedan, då var ju också obligationsmarknaden förtvivlad. Ja, det var. Den var jätteorolig för att vem ska finansiera all den här AI? Och till och med statspappersmarknaden var ju orolig. Det var ju stigande på grund av inflation och olja kanske mer, men vi hade ju väldigt mycket orosrörelser som drog sig tillbaka ganska markant. Ja. Men nu är det frid också och fred.
Och börsen stiger kraftigt och oljan följer häromdagen på förhoppningen om en diplomatisk process vars existens parterna inte är riktigt överens om. Jag lärde mig, Muscat är ett centralt begrepp här, Omans huvudstad. Det är Oman som förhandlar, inte USA. Och då är de kulturellt mer närliggande varandra, Iran och Oman. Så att det blir bättre. Paul Donovan på UBS, chefsekonom, där skriver att vi ekonomer hade varit mer produktiva om vi inte behövde kommentera varenda Gulf-fredsuppgörelse hela tiden. Det har de rätt i. Ja, verkligen. Men fascinerande. Börsen fortsätter tro på det. Det senaste jag såg innan vi började spela in var att det här kommer ta tid. Det finns många frågetecken. Ingen vet vad som gäller. Det är ett eldupphör. Men vi kör. Börsen vill upp. Marknaden vill upp. Varför ska vi sitta här och knorra? Exakt. Jag lyssnar på den där Closing Bell som du också lyssnar på ibland. CNBCs podd där man resonerar lite om vad som hände på. Efter 10 på kvällen, men en väldigt bra morgonlyssning tycker jag. Ja, håller helt med. Bra uppdatering liksom. Men där var de också liksom lite oroliga över att börsen inte gick upp igår. Jag tror S&P 500 var ner 0,1 eller något sånt. Ja, det var den. Men Dow Jones var på rekord, men Nasdaq var det kanske inte. Men då var man liksom pratade om men det är lite andhämtningspaus. Så snart kommer det. Guldet upp däremot 0,26% på onsdagssessionen, men är fortfarande ner 20% från toppnivåer i början på Irankriget som började i mars, tror jag. Så att vill man, är man Mellqvist lagd så kan man köpa lite guld på rea nu och tro att det kommer fortsätta upp. Du ska inte betala $100,000 till Donald Trump. Vad får man för det? Ja, men då får du, jag tror man betalar en gång i månaden. Då får man ju hans förhands på inlägg på Truth Social. Då får du den en timme innan. Ja, så du får inside-information som du får betala för. Ja, det är fascinerande. Helt öppet säljer man det. Ja. Jag läste om det här med viss förskräckelse. Ja, det håller jag med. Fascinerande att många hedgefonder nog ändå landar i att det här är ju jätteknasigt och inte marknadsschysst på något sätt. Men vi kommer ändå köpa det. Men jag tror, hittills har folk har varit lite tveksamma för att det är som att erkänna att du liksom köper inside-information. Ja, och det finns ju, har ju också rapporterat. Men vad ska de göra? Vad ska de göra? De måste ju köpa den för att inte hamna efter. Det är ju... Det kommer en liten... Good, den här våfflan. Ja, våfflan. Din mamma har gjort den? Nej, hon har köpt den nu och bjudit på det. Nu måste vi rotera för jag har solen snart. Aha, okay. Ja, vi flyttar lite hit. Jag behöver nog inte ens pausa. Nej. Jag tänkte inte vi ska prata om FIFA, men det påminner om att liksom många saker har blivit mer öppet transaktionella på ett sätt som inte funkar i fotbollens värld, men som kanske funkar i den fria marknaden lite bättre. Hur tänker du då? Ja, men saker som inte var okej någonstans förut lanserat av Donald Trump. Exakt. Klart, får han mycket mothugg så trycker han tillbaka. FIFA skulle sälja delar av VM-rättigheterna till Jared Kushners bror, tror jag att det var, men fick backa efter att hela Europa lovat att hoppa av fotbolls-VM. Det är helt otroligt. Hur kommer det sig att rika människor har så mycket åtaganden? Man får det väl fler som ringer och frågar om grejer om du har pengar. Men jag tänker, vi känner ju en del människor som har mycket pengar. Många av dem har så mycket hus, de har så mycket personal, och de har liksom... Ja, det låter jobbigt. Ja, det tycker jag också. Fast det kanske är jobbigare att tänka sig om man inte har så mycket pengar själv. Då tänker man, hur ska jag betala alla de där? Ja, det är sant. Om det inte är ett problem, då är det kanske jättetrevligt att ha en massa hus. Ja. Tror du inte att det blir en snöbollseffekt då? Att du köper en massa hus av fåfänga eller allmän dåliga orsaker. Ja. Och sen stiger de i värde och det blir jättebra affärer helt enkelt. Ja. Så lönar det sig. Jo. Jag tänker mig att det måste vara jobbigt att hålla koll på allting. Ja. Alltså du ska ha någon våning där, du ska ha ett hus där. Och personal som du ska ha utvecklingssamtal med. Jag känner en kille som... Han har ju nog med sig själv liksom. En lägenhet i Kap Ferrat, han har sommarställe i Abbekås, han bor i en lägenhet i Stockholm där han också bor, och sen är han i ofta. Jag förstår inte hur han orkar. Ja, men jag tänker på de där som har de riktiga grejerna. Liksom. Det är inte samma princip då, bara det att det är större hus. Ja, kanske. Jag tycker ändå det verkar som att de lägger ner så mycket tid på detaljer. Alltså jag tänker, om man skulle bli rik så skulle man ju gärna vilja leva ett enkelt liv. Där man inte behöver bry sig. Liksom.
Men jag tror att många som blir rika inte är lagda åt det hållet. Ah, Och okej. jag tror att om du har blivit rik och sålt och klivit av, då kanske du också vill ha projekt. Att du vill ha något. Ja, okej. Ja. Jag tänkte med det var skönt att inte ha så mycket att göra. Men det kanske är för att man är i en annan fas i livet. Jag måste göra en rättelse. Aha. Vi pratade om ABB förra avsnittet och då blandade jag ihop Hitachi och Hyundai. För Hitachi köpte ju Power Tools av, inte Power Tools, Power Grids av ABB 2018. Ja, just det. Vi snackade om det lite kort, men jag råkade säga Hyundai istället för Hitachi. Ja, det var dåligt. Och jag tog hjälp av AI för att skriva en rättelse som jag tänkte läsa upp. Och AI använder Grok för jag ändå prenumererar på X. Inget omfamnande av någon, jag tänker särskilt tech-entreprenör. Grok skriver i alla fall, de är ungefär lika nära varandra som en sushi-restaurang och en kimchi-fabrik. Båda är asiatiska, båda är stora, men de har helt olika smaker. Det var lite roligt formulerat. Hyundai är förstås den sydkoreanska jätten, det här vet väl alla någorlunda. Ja. Tänk dig en familj som började med att bygga bilar och sen bestämde sig för att äga hela kedjan. Hyundai, Kia, ett lyxvarumärke som heter Genesis, en massa reservdelar, stål, byggbolag och logistik och allt möjligt. Till och med Boston Dynamics. Hyundai Motor Group är väl den centrala spelaren. Ja. Men Hitachi är en japansk jätte, tunga maskiner, byggutrustning, tåg, kraftsystem och så vidare. En rolig skillnad. Hitachi, alltså det japanska bolaget på Tokyo Stock Exchange, har gått igenom en asiatisk uppställning. Så från att ha varit 20 börsnoterade bolag så är man bara, inte bara ett, man är 3, men bara ett på riktigt. Inte massa olika. Resten är på låtsas. Men men det är något indiskt bolag och det är något Hitachi Construction Machinery som man äger 25% i, men mer av en sidoverksamhet. Men Hyundai är asiatisk korsägt konglomerat med åtminstone 12 noterade bolag i Korea. Alltså många av de där asiatiska bolagen, de japanska och koreanska, är ju väldigt förtjusta i att bygga upp konglomerat. Liksom. Men nu är det... Tänk om Christer Gardell skulle komma in där och bara renodla. Eller alltså det skulle bli sån multipelexpansion. Men det har ju skett, i Japan har det skett delvis. Och jag tror att... Delvis, men jag håller med. Men det är inte orimligt att det skulle ske i Korea också nu när hela västvärlden tittar på Korea. Och även om man bara pratar om 2 bolag där så Samsung är väl likadant. Det finns ju rätt många Samsung-bolag också. Jag tror att det kommer att följas av en uppvärdering. Apropå Indien, läste du om Medicover? Ja, som avyttrar sin indiska verksamhet. Säljer det till KKR. Ja, har försökt börsnotera själv eller sälja själv. Nu säljer man det till riskkapitalieten KKR istället. Man får drygt 8 miljarder kronor. En fjärdedel av börsvärdet, nästan hela skulden. Kanske lite mindre än vad det har rapporterats om tidigare. Kul ändå, det här är en massa pengar till Medicover och bygga sjukhus i Polen och Rumänien och allt. Ja, Polen är den största verksamheten. Men stora också i Rumänien. Ja. Och så har de lite labbverksamhet och sånt där i Tyskland och nere på Cypern. I Cypern heter det. Eller, på Gotland. På Gotland, för att den är Cypern är ett land. Men du, jag tänkte på, igår träffade du och jag vår kollega och kompis Magdalena Kowalczyk. Ja, vad duktig du är på att uttala efternamnet. Ja, vad skulle du säga? Jag brukar ju säga det är som Pontus i Memoria. Men i alla fall, hon var hemma hos mamma och pappa på middag. En av mina många kompisar som öppet tycker bättre om mina föräldrar än om mig. Hon verkar väldigt förtjust i dina föräldrar. Det förstår jag, för det är jag också. Men hon berättade för mig att var tredje svensk har inga pengar kvar vid slutet av månaden. Alltså man lever från månad paycheck to paycheck, som amerikanerna säger. Det låter helt bananas. Det hade jag svårt att tro. Men hon har koll på grejerna. Ja, det har hon. Hon har koll på privatekonomi. Vi pratar ju ofta om att Sverige har låg skuldsättning i staten, men hög skuldsättning på liksom konsument- eller individnivå. Ja, men det är framförallt bolån. Och det är inte så konstigt eftersom i Sverige äger vi vårt boende till 2/3 som äger sitt boende. Ja. Medan i till exempel Schweiz så är det ju bara 1/3 som äger sitt boende. Så då måste man ju vara mer skuldsatt i Sverige. Ja, förstås. Men det är inte konstigt att man är både skuldsatt och att man liksom har en sån begränsad buffert. Ja, det vill säga ingen alls. Alltså. Ingen alls. Någon som har byggt upp buffert är ju din dotter. Ja.
min dotter Linn som har jobbat i Norge på en liten ö under hela sommaren och på ett vårdhem där och tjänat massor med pengar. Jag frågade Magdalena vad hon bör göra med sina pengar och det lät så här. Linn, här är ett tips från coachen efter noga övervägande med din far. Och så här är det initierade tipset. Har man tjänat ihop 6-siffrigt av helt eget bevåg så köper man precis den väskan man vill ha. Och så klappar man sig själv på axeln och njuter av väskan. Resten av stålarna lägger man undan för en regnig dag. Okej? Okej. Köpa en väska. Man borde köpa Industrivärden för hela slanten. Fast där har man väl en premie nu, värdering nu. Ja, du tog upp det förra veckan. Men det kanske det ska vara. Jag tycker det var intressant. Du tog upp det först och sen har vi skrivit artiklar om det på EFN. Jag läste inte en intervju, jag tror det var ett referat till Pontus Dackmos brev till månadsinvesterare. Protean hade tydligen tagit en kort position i Industrivärden för att det var orimligt att ett sånt bolag där alla tillgångar är börsnoterade handlas med premie, som du var inne på. Ja. Men samtidigt så skulle det här kunna vara något som beror på flöden, som vi pratar väldigt mycket om, passiva flöden. Om en massa ETF eller indexfonder flödar in i ett sånt här bolag, ja då blir det felvärderat, men om flödet fortsätter så trumfar väl det den rationella värderingen på något sätt. Jo, vi kommer väl få mer konstiga prissättningar i takt med att allt fler uppskattar de här ETF-erna som jag själv råkar göra. Men jag inser också att det finns ett problem. För vem säger att övergången från aktiv till passiv förvaltning inte fortsätter? Varför stannar det några procents premie? Varför inte 20 eller 50%? Frågar sig Pontus Dackmo. Väldigt intressant. Christer Gardell var ute och vevade kring indexfondernas olämplighet i Aktuellt häromkvällen. Jag tror Bo Bäcker fick vara liksom motståndarsidan och försvara indexfonderna. Jag har inte sett det inslaget, men jag reflekterade mycket över att grunden är ju att det här är en väldigt bra produkt som lockar väldigt många. Och så skapar det ett strukturellt problem och en sämre marknad. Men jag tycker det måste vara rena drömmen för till exempel Christer Gardell. Jag menar, i slutändan om vi får väldigt konstig prissättning för att pengarna bara åker rakt in i index och då köper indexet eller indexprodukten i ETFen köper gårdagens vinnare. Och så blåser vi upp värderingen på dem. Då måste det väl öppna en möjlighet för typ Christer Gardell. Ja, eller Pontus Dackmo. Felprissättningar som man kan angripa. Exakt. Problemet är att marknaden har förändrats så att de felprissättningarna korrigeras inte lika snabbt som de hade gjort tidigare. Nej. Jag började ju med att prata om den galna börsen som bara vill upp. Man får liksom lägga på ett år eller lägga på 50% innan någonting vänder ner, antar jag. Alltså, kände jag en liten vindpust? Ja, så skönt. Ja, så skönt. Så varmt sitter man bara och väntar på vindpust ikväll. 36 grader. Hela sommaren 2026 handlar om att sitta och vänta på en vindpust. Som aldrig kommer. Eller man har Sverige som väntar på att det ska regna. Som aldrig kommer. Och så går man och ser Odysseen. Eller man väntar på att få biljetter till Odysseen. Och så väntar man på att filmen ska ta slut. För den är 3 timmar lång. Exakt. AstraZeneca väntar vi på. Aktien handlades ner på en fusionsuppgift och sen handlades den upp när Bristol Myers Squibb tydligen inte skulle göra en deal med det här bolaget. Och handlades ner på rapport. Men det var en dyr tystnad också. Jag fattar inte om man... Varför dementerar de inte direkt? Men det kanske är liksom... Det blir inte bra om man hela tiden ska dementera grejer. Nej, du kanske för samtal med en annan och du vill inte behöva dementera alla som frågar. För då skulle man kunna ringa och fråga om varandra är. Ja, just det. Kommer AstraZeneca... Ja, men Novo. Dementera. Men det Novo, det tycker jag var lite fascinerande. Alltså, kom in starkt och föll på. Ja, det kom in, tycker jag, jättestarkt. Och man reviderar upp sina prognoser. Ja. Och jag förstår naturligtvis att marknaden är framåtblickande och om man då har en annan syn på livet och tror att om marknaden hade fått för sig att de skulle vara ännu mer optimistiska, det är klart då ska kursen ned på den här rapporten. Men alltså, de guidade uppåt, de fick vinst uppåt. Ja, men livet är bra. Och så nu handlas de på P12 på typ 10. Men det kan inte vara så att marknaden i det här fallet inte bara är framåtblickande utan den är fetmablickande. Och man tycker att fetma-dealen eller fetma-utsikterna för just konkurrensen inom fetma-läkemedel har blivit så
jobbig så att man ändå inte litar på uppjusterade prognoser. Det var en tanke. Ja. Och så kommer Eli Lilly och tar hem spelet som alltid. Och så köper de AstraZeneca och vi kan inte fråga. Nej. Jag träffade han Patrik Jönsson som du också träffade. Jaha, Eli Lilly svensk. Ja, men exakt. Jag träffade honom för några år sedan på en tillställning i Italien. Och så tänkte jag, alltså det här är fantastiskt. Vilket bolag. Tänk om man hade köpt aktierna då. Alltså jag tror att det är 400-500% sedan dess. Men som en tumregel i livet, det här borde man kunna räkna på. Om vi skrev ner alla gånger vi sa, tänk om man hade köpt den aktien. Ja. Och sen tittade på kursutvecklingen 12 månader efter det. Ja. Jag undrar bara om man skulle ha som livsregel att man köpte faktiskt aktier varje gång man säger, tänk om jag hade köpt den. Nu har det blivit så himla dyr. Ja. För de där rackarna fortsätter väl att gå upp oftare än de vänder ner. Ja, men jag tänkte på det just med Eli Lilly versus Novo här. Alltså Eli Lilly är väl då den riktiga oxfilén som bara liksom marineras för varje dag. Ja. Och sen Novo möter ökad konkurrens. Det är väl så marknaden ser på livet. Men det är också en helt annan värdering. Helt annan värdering och Novo låg ju i alla fall lite före med pillerdelen. Heja Novo, vi hoppas Ja, det är klart vi hoppas på det. bästa. Ja, vi Jag hoppas. träffar många konsumenter i sommar-Sverige. Gamla kompisar man inte sett på ett år. Nu är Som har de blivit så stora. Ja. Jag har lärt mig att man inte ska fråga hur de blev smala. Nej. Går du också på Ozempic? Ja, som har för större läppar och mindre mage. Jag visste inte att man fick större läppar. Nej, men jag tänker det är många som injicerar det. Och såna... Ja, separat. Ja. Ja, men jag tänkte mest på manliga kamrater. Jag förstår. Frankrike då? Världens mest oroande land. Vi har pratat om fransk ekonomi ganska många gånger. Det har vi. Och för att göra en liten recap på den så är det ju att det är märkligt hur den här ekonomin kan fungera. Men den fungerar ju genom att man lånar till väldigt mycket. Högskuldsättning både hushåll och offentliga finanser. Ja, och det förstår man när man pratar med dina trevliga föräldrar. Ja, de älskar det. Ja, och de berättar ju liksom om den fantastiska vården och läkare som kommer hem och liksom läkare som hör av sig till dem. Ja, ringer och är orolig för att man inte har sjuka med på ett tag. Exakt, och de kommer direkt till specialister och man förstår ju att det blir dyrt att finansiera det här. En liten del av liksom stort statsunderskott och en social kultur där man känner folk tror jag och får hjälp muntligt på ett lite mer informellt sätt än i Sverige kanske. Vi ska inte prata så mycket om de tråkiga tillväxtutsikterna som ligger kvar på 0,5% kanske för i år. Energipriser stoppar inflation. Offentliga underskottet ligger bara på 5%. Ja, det gör det. Arbetslösheten är på 8,1%. Tråkigt på många sätt. Men du berättade att de lever länge. Ja, det är faktiskt hög. Livslängden är lång. Och det är lite intressant med tanke på att man tycker att de här 80-85-åringarna som vi ser på kaféerna har ju en tendens att både röka och dricka vin. Röka och kröka kallas det. Röka och kröka, exakt. Men det är lite fascinerande. Nej, men det är ändå intressant tycker jag, hur de lyckas så väl. Dina föräldrar hävdar ju att men det är nog för att sjukvården är så bra. Ja, eller så är det för att de är så sociala och inte ensamma på samma sätt. Så jag undrar om det är en mjuk parameter. Medan vi är ensamma själar. Ja, men ensamma, men alltså ogifta lever ju kortare än gifta har jag ganska bestämt för mig att jag läser. Jag tror att ensamhet är en viktig hälsofaktor. Sen tror jag att medelhavsdieten på något sätt spelar roll. Vin och rökning kanske inte är så nyttigt, men det andra, oljebaserat, mindre portioner, mer hemlagat. Vad vet jag? Och gott är det också. Men det är jag tycker ett gott exempel på hur dysfunktionell den här ekonomin är. Det är en kompis till mig som bor i en motsvarande bostadsrättsförening. Och de har i den här communityn då så är det 10 lägenheter. Och en portvakt som är anställd sedan länge tillbaka. Och på 10 lägenheter? Ja, exakt. Det är helt dysfunktionellt. Och den här portvakten gör tydligen ingenting. Alltså man tar emot några brev liksom. Och vi snackar inte... Aslyxigt. I New York man har Doorman Building. Det är ju väldigt flott. Ja, det måste ju vara jättebra i en stor skyskrapa. Ja. Det är ju rationellt på något sätt. Men här är det alltså 10 stycken lägenheter. Detta är ju ett åtagande som de här 10 lägenhetsinnehavarna har gjort som är
ganska betydande. Jag menar, om vi tänker att den här portfaktorn tjänar, vad ska vi gissa, 25 000 i månaden. Ja. Och sen har du sociala avgifter på omkring 50% här. Ja, så 40 000 ska du ha ut varje månad för 10 personer. Och man måste bli av med den här kvinnan innan hon fyller 68. För sen är det livstid. Sen är det pensionen. Men har du inte betalat in premierna redan? Det tydligen inte, vad jag förstod på de här. Men de kan ju ha fel, vad vet jag. Dyrt låter det. Dyrt är det. Men det säger någonting om arbetsrätten här. Den är omfattande. Och kanske någonting om livskvaliteten också. Den är omfattande. Så är det. En reservation. Ni som korkat upp vinflaskan och tänt cigaretten när ni hör det här. Jag läste lite grann om fransmännen lever längre än britter, andra europeer och andra människor överlag. Men franska kvinnor lever betydligt längre. Det är en stor skillnad med könen i Frankrike. Och jag skulle kunna tänka mig att män röker och krökar mer och att det pajar bilden lite. Nästan mer. Det här är ju väldigt generaliserande, men mer försiktigt stilen faktiskt lönas till livslängd. Jag tycker vi ber våra kloka tittare och lyssnare att mejla in till börssur@efn.se och berätta om sättet man kan bli gammal på. Men apropå vin då, visste du att vinindustrin är viktig för hela Béziers-området och hela Occitanie eller Languedoc som regionen heter. Och just nu är läget väldigt allvarligt. Man har en överproduktion, man har fallande konsumtion, sen dricker inte vin längre, låga priser, dålig lönsamhet och klimatförändringar. I år är det varmt och jag vet inte hur den här skörden ska bli, antagligen ganska dålig. Tydligen så får man därför här i regionen så får man bidrag för att rycka upp vinrankor, ett upprotningsstöd. Alltså för att vadå? För att förstöra dem? Ja, du vill minska vinproduktionen. Aha. Så för jag tänkte när jag åkte med tåget igår och åkte förbi alla dessa vackra vingårdar, så tänkte jag att det skulle ju vara så kul ifall typ du och jag kunde jobba en vecka på en vingård och plocka vindruvor. Men vi kan ha tvärtom jobb. Dra upp vinrankor. Just det. Men det är lätt ordnat. Mamma känner många vinbönder. Är det sant? Absolut. Jaha. Hon brukar laga Vindolmspicknick till plockningen. Och åt Seben, ett väldigt trevligt. Det skulle jag vilja göra. Ja, jag tror att det är kul en vecka. Kanske inte som livsstil helt och hållet. Nej, men jag tänker en vecka. Ja. Och så vill jag bo i sådana här liksom logement. Men det vill du inte. Du vill ju bo på ett bra hotell. Du vill ju inte ens bo här. Du bor ju på hotell fast det fanns en lägenhet över. Tydligen får man 4 000 euro per hektar som man rycker upp rankor. Och 28 000 hektar har anmälts. En ganska stor andel av Occitaniens och Rols vinområde. Det här kostar 130 miljoner euro. Wow. Man får förstöra vinrankor. Alltså, Frankrike. Men du, tillbaka till vår svenska börs. Lite oroväckande inflationsdata när vi ställer den här på torsdag. Tycker du det? Ja, marginellt i alla fall. Inflationsoron lever kvar. Men fortsätt prata om börsen. Nej, men vadå? Men varför menar du att det är oroväckande? Jag tycker att det finns liksom energiprisspår. Den följer lite grann, men den följer inte så mycket. Nej, och sen är man ju påverkat såklart av alla de här skattesänkningarna som drar ner konsumentprisindex. Men det är ju det är lite fuskigt, ja. Men du ville säga något intressantare? Men nej, jag bara funderar på alltså gapet nu i värdering mellan Stockholmsbörsen och den amerikanska är ganska stor. Alltså Stockholmsbörsen är ju högt värderat i någon bemärkelse. Vi är lite över historiska snitt. Men gapet till de amerikanska nivåerna är ganska stort. Ja. Jag undrar om det skulle gälla om du tittar på ett likaviktat index. Alltså det påverkas ju väldigt mycket av AI om prissättningen. Jag undrar om Stockholmsbörsens aktier jämfört med USAs börs bort liksom minus 50 AI-bolag. Ja, just det. Om det skulle vara mer lika varandra. Ja, men det är bra. Du menar om man ska kolla typ på medianaktien på S&P 500? Ja, jag bara undrar. Ja, men jag vill inte avbryta. Nej, min enda spaning var den att när man tittar på värderingen så är gapet väldigt stort. Men det kan ju vara så som du säger. Alltså om man tar bort de 10 AI-värstingarna. Ja, men då kanske vi landar på något liknande. Det får vi kolla upp. Det ska vi kolla upp. Jag tror också att vi har pratat en del om att köpa ett lika riktat S&P om man tror att AI-racet har gått för långt. Och det var nog rätt i juli när vi hade en reträtt på AI, men överlag kanske inte
lika viktat. S&P 500 index har backat 7%, 92%. Vänta nu. Jag kanske ska ta om. Jag kan medan Gabbe funderar på om vi ska ta... Nej, det skiter jag ta. Ja. Men då kan jag notera här att Shillers P/tal ligger nu uppe på 42,2. Det är alltså Shillers P/tal, Robert Shiller, Nobelpristagare, kompis till oss kan man säga. Nej, det var... Nej, det kan jag gå till... har fått en kurs på distans. Jag har faktiskt intervjuat honom i 10 minuter. Men stå inte det. Robban och jag. Ja, Robban och du. Och Robban Schiller då, som blev Nobelprisad för sin ekonomiska forskning. Han är mest känd kanske för de här så kallade Schillerska P-talen, där man tittar på bolagets börsvärde delat med historiska vinster. Yeah. Så man slipper de här prognostiserade vinsterna som är så osäkra. Men som också är helt avgörande för den börs vi lever i idag. Skulle man kunna invända. Ja. Men där har vi då de högsta värderingarna någonsin. Det var surprise price i januari, december 99. Och jag ska säga, december 99 nådde vi all time high på 44 på sådana Schillerska P-tal. Sen kom ju kraschen. Och nu är vi där. Nu är vi på 42. Jag tror vi kan ånga på lite till. Ja. Lika riktigt att S&P-index har i alla fall laggat ett traditionellt index med 7,2% de senaste åren och 92% av liksom, utfallen. Så att man får, om man missar AI-traden så missar man mycket, men är man orolig för AI-traden så är ett lika viktigt börsindex ett bra alternativ. Det är väl sammanfattningen av mitt ganska långa och tråkiga. Ja, jag tycker det var intressant. Vi åt middag häromdagen med en pensionerad jurist. Ja. Vad tyckte du om det? Jag tyckte det var otroligt intressant. Berätta. Han påstår sig ha pensionerat sig eller lagt ner sin juridikhammare. Nej, magasinhammare. Juridikgaspennan. Ja. Till stor del därför att AI har gjort om yrket i grunden och han inte ser någon framtid för advokaten. Eller revisorn heller, sa vederbörande under en privat middag. Men det var ju så otroligt intressant, för jag menar, det han indikerade var ju att piken är här. Ja. För att just nu är timlönen otrolig. Så egentligen borde han ju fortsätta en liten stund till. Många advokater fakturerar alltså över 10 000 kronor i timmen. Helt otroligt. Ja. Och mycket av arbetet görs alltså numera av AI. Så det här, enligt mitt sätt att se på det, så är det här den bästa av tider. För att du peakfakturerar samtidigt som arbetskraften inte behövs. Exakt. Så jag tänker att han borde stanna kvar. Nu verkar det som att han har det bra på alla sätt och vis. Men han borde kanske stanna kvar. Han är ju den som kommer skörda frukten av detta. Han behöver inte lika många biträdande jurister. Han kan fortsätta att fakturera sina 10 000 i timmen och livet är bra ett tag till. Men han menar ju då att det stämmer kanske, men toppen är här, för snart kommer klienterna att förstå detta. Att det här är onödigt, vi behöver inte betala 10 000 kronor i timmen. Särskilt inom affärsjuridik, alltså långa avtal som skrivs när företag köper varandra. Det går att göra mycket smidigt med AI. Flera intressanta reflektioner i samma diskussion. Jag invänder att det kommer bli tvärtom, att det ofta blir tvärtom i sådana här teknikskiften. Det kommer att behöva fler jurister än tidigare för att AI kommer att skapa så mycket nya situationer, kanske upphovsrättsfrågor. Vem äger det här materialet som AI har skapat? Och man kommer stämma varandra och behöva plöja ny mark. Så det kommer att vara mer och mer jurister. Och då svarade han att inom domstolsväsendet så fanns det en tydlig brist på domare. Och AI var också en bov i dramat där, att AI gjorde det så lätt att formulera inlagor och producera stora mängder material som stackars domare, offentliganställda jurister då var tvungna att plöja och hantera. Och det gick långsammare och långsammare och systemet var på väg att proppas igen. Det var en fascinerande AI. Det är jätteintressant. Men också att han indikerade att de här stämningarna och det skrivs av AI. Och då blir texterna mycket, mycket längre. Men måste läsas av en människa i domstolsväsendet. Men det kanske också snart går över till en AI
Så då är det egentligen bara AI som kommunicerar med AI. AI-tennis. AI skriver långa inlagor som AI AI-pingis liksom. Ja. Och så läser vi 3 raders sammanfattningar. Ja. Det kanske är svårt för en domare att döma någon till ett fängelsestraff utifrån 3 raders sammanfattning som man inte orkade läsa. Vad det är med börsen vill göra då? Karno brukar vi prata om som en AI-förlorare. Prenumerations digitala lösningar för advokatbyråer och domstolar och sånt där. Det var ju otroligt höga priser för några av den här typen av licenser han berättade om också. Igår, den här aktien är ner nästan 30% på AI-oro. Men tidigare i veckan ska vi säga, så rapporterade Thomson Reuters, det är dels är det en stor nyhetsbyrå, men det är också en konkurrent inom juridik- och informationstjänster till Karnov. Det här skriver Anders Rudolfsson om i sitt morgonbrev. Och de satsar hårt på AI, stor språkmodell, speciellt liksom tränad för jurister, precis som Karnov gör med sin AI-lansering som man kom med tidigare i somras. Och ledningen lyfter fram att det här skapar liksom inflöden, inte utflöden. Tillväxten är bred just inom legal professionals. Och båda de här aktierna verkar faktiskt vända upp lite grann. Och man skulle nog kunna argumentera att AI faktiskt fungerar som en tillväxtkatalysator, inte som en dödare. Nej. Åtminstone än så länge. Men vad liksom... Man brukar ju prata om AI som en liksom disruptor i samhället. Men det är det. Det kan man ju lugnt påstå. Ja. Men man har ju sett konkreta exempel på det på nära håll. Alltså, jag tänker, för något år sedan så träffade jag en väldigt, väldigt begåvad entreprenör som hade byggt upp något företag som höll på med transkribering. Ja, det är ju lätt att göra med AI. Exakt. Jag menar, tänk det fina företag som var värderat till hur mycket som helst. Och briljanta människor. Och nu får du liksom det gratis med ChatGPT. Liksom. Nej, det är väldigt fascinerande. Just transkribering är väl en lågt hängande frukt kanske. Ja, men för något år sedan var det ju otroligt. Ja, det var ju otroligt. Vi pratade som journalister om hur fascinerande det var att man kunde få en intervju transkriberad. Nu får du varenda videokonferens utskriven automatiskt. Till och med den här podden transkriberas. Och så skriver Henrik Mittelman med AIs hjälp en sammanfattning. Ja, men den blir bättre faktiskt när man använder egen penna lite mer. Än så länge. Än så länge, men det kanske ändrar sig. Jag undrar hur länge vi har jobbet kvar. Men vi är i alla fall charmiga. Men många tittare säger att de struntar i våra analyser. Ja, med all rätt. Men de tycker vi är gulliga. Ja, men det är kul att höra. Men finns det något yrke eller företag som är fredat? Ja, VVS-tekniker och tandläkare. Rörmokare och tandläkare, tror jag. Det sägs att rörmokare är det. Men samtidigt så kan du väl man är väl lite mer, man har väl lite bättre självförtroende när man ska mecka lite med rör idag. Inte för att det är något som jag brukar göra. Men... Jag blev hemskickad från verkstaden, från bilverkstaden. För att mekanikern svarade att det där kan du göra själv, servospringen. Åk till Biltema, köp servovätska och fyll i den själv. Titta på YouTube, du är en intelligent människa, sa han. Är det sant? Han sa, Gabriel, du är intelligent, du är en tänkande människa. Titta på YouTube, gör det själv. Jaha, vad gjorde du? Åkte till en annan verkstad eller? Nej, jag blev glad över att jag hade en verkstad som inte ville ta mina pengar. Fantastiskt. Men jag tänker tandläkare, borde man inte kunna liksom slå på kameran i någon AI och så öppna munnen? Jo. Det borde ju säkert komma någon robot som kan göra det mycket bättre också. Och någon fjärrkirurg som sitter i Indien för halva pengar och gör det. Men inte än. Jag tror att det där finpillet är... Men jag vet fortfarande inte vad jag ska tvinga mina barn att utbilda sig till. Nej. Något kreativt och något roligt. För det blir väl det viktigaste. Ja. Kanske nagelskulptriser? Det tror jag på. Är du väldigt intresserad av nagelskulpturer? Nej, men jag tycker det är bara så fascinerande att som när jag kom hit igår till denna fina stad så noterar man ju liksom att i alla städer numera så finns det fullt med nagelsalonger. Ja, det finns det. Ja. Och såna här barbershops. Mycket barberare, mycket det fanns ju inte för 10-20 år sedan. Och väldigt mycket tatuerare. Här har vi 2 tatuerare, en uppe och en nere på gatan. Ja.
Jättepraktiskt. Om man spontant vill tatuera sig lite så här på eftermiddagen. Men det är något franskt. Jag tror Svennebanan tatuerade sig redan på 90-talet. Nu har det kommit till Frankrike. Så nu är det dags. Men man ser många som har såna här sleeve eller vad det heter. Ja. Du har ju pratat om tatuering. Du var ju chockerad över att en kvinnlig musiker var tatuerad i en podd häromveckan. Kommer du ihåg det? Nej, vadå? Ja, du berättade om en kvinnlig musiker som hade mycket tatueringar. Ja. Alltså Kirén, sångerskan. Ja. Hon har många tatueringar. Vi vänder blad. Transparency is the watchword for monetary policy and greater openness the hallmark of the modern central bank. Alltså transparens är jättebra för centralbanker. Det är ett adelsmärke. Så skrev trumvirvel Kevin Warsh när han 2014 utvärderade Bank of England-bossen. För övrigt var det Mark Carney som nu är boss i USAs fiendeland, Kanada. Just det, till och med över hela landet. Inte bara centralbanken. Men så funkar det tydligen i centralbankernas värld. Man anlitar andra centralbanker för att skriva utvärderande rapporter. Och så skriver man ganska snälla rapporter om varandra. Men kärnan här var att transparens och öppenhet är väldigt viktigt för en centralbank. Tyckte Kevin Warsh på den tiden. År sedan, på den tiden. Men nu har han mognat. Donald Trump förändrar människor. Ja. Så han har mognat och tycker nu att transparens inte behövs. Man ska inte guida, inte tala om vad man gör, utan att marknaden klurar ut själv. Ja, och sen enligt uppgifter så ringer Donald Trump till centralbankschefen lite då och då. Inte bara för att skälla på honom om räntan och sådär. För det vet vi ingenting om. Han har ju varit ganska snäll publikt just nu mot Kevin Warsh. Men han ringer tydligen och ställer frågor. Sådär om vad kan AI betyda och sånt. Fast det låter ju jättebra. Det låter inte som att man borde ha kommunikationsförbud som politiskt ledare till centralbanken. Men kan man nyttja resurser? Ja. Men om du hade varit kompis med honom så hade vi ringt honom inför varje börssyr. Ja, det hade vi faktiskt. Och då hade han svarat att jag har inte så mycket att berätta. Statistiken får utvisa hur det går. Men inflationen kommer lösas av AI på lite sikt. Ja, just det. Är det han skulle säga. Vi behöver inte ringa honom. Vi ställer rätt frågor. Och så kommer han säga vinsterna är bra, för det vet vi. Vi har fått rapporterna. Ja. Vinsterna är bra, toppen. Arbetsmarknaden, lite indikationer om att arbetsmarknaden är lite seg, men vi får ju nya siffror på fredagen. Det brukar ju vara världens grej. Det känns som att i alla fall jag är mindre upphetsad över amerikansk sysselsättningsstatistik. Men det är klart, det är väldigt intressant nu. Jag tycker amerikansk data har varit ganska bra och att arbetsmarknaden, som inte har några invandrare längre för de har blivit utvisade, skulle kunna bli en faktor för inflationsoro, helt klart. Ja. Får se om det blir det på fredag när ni lyssnar på den här podden. Men Kevin Warsh kan ändå ha rätt. Att på lång sikt så sänker det inflationen. Men på kort sikt så kanske det är precis tvärtom. Men på kort sikt kommer Fed inte att göra någonting, för på kort sikt har de tillsatt 5 olika utredningar som ska komma fram till hur man ska jobba. Och det kommer ta en liten stund. Jag tror att det är ett kortsiktigt sätt att blidka Trump. Ska vi byta samtalsämne till Yubico? Ja, det tycker jag. Vilken raket. Vilken raket. Alltså de är så duktiga. Plötsligt. Och de var så dåliga. Ja. Och det var sån konkurrens. Men jag tycker ändå att för några veckor sedan så pratade vi, när Yubico stod väldigt lågt, så pratade vi om att jag hade träffat en datamänniska som sa att det här är helt briljant. Man pluppar in den där lilla grejen i datorn och det gör ju tydligen OpenAI-människorna. Ja, de gillar den fysiska säkerheten. Ja, för du måste ha, för att komma över grejerna i din dator så måste man fysiskt ta tag i datorn och dra ut den här lilla nyckeln. Ja, det känns begripligt till och med för mig. Ja, som Cash, som är kung. Loomis går ju bra. Ja. En bekant påpekade det ironiska att Loomis, som rapporterade här en veckan, det ironiska är att det bolaget som jobbar med kontanthantering är börsnoterat i det land som har minst kontanter i hela världen. Det är en bra poäng. Det skapar en förståelsedeficit. Men det går bra ändå. Ja, men jag tänker de kan väl transportera jättemånga grejer. Ja. Alltså minneskort och... Yubicos också. Ja. Loomis transport. Alltså Loomis och Yubico tillsammans. Ja, nu är vi på tunn is. Ja, nu är vi på tunn is. Tunn is också, för jag förstår det fortfarande inte. Men vi har nämnt Japan några gånger utan att riktigt begripa. Jag har lovat att läsa in mig, jag har aldrig gjort det. Men amerikanska finansministern Bessent har lovat, han har gjort ett whatever it takes-uttalande, alltså lite som Draghi gjorde en gång i tiden, för att stötta Japan. I en intervju med CNBC så pratar han om att
de här koordinerade interventionerna i yenen som man ansåg var viktiga för att skapa stabilitet. Ja. Och en twist på det är ju att om Japan skulle behöva göra det här själv, stödköpa sin valuta, då måste man sälja amerikanska statspapper för att klara biffen. Ja. Och då stiger amerikanska långa räntor och det vill Bessent inte. Nej. Därför är man Då blir han arg och ledsen. Ja, men hans chef blir arg och ledsen. Ja, det blir, jag menar, just nu är ju faktiskt räntor den största utgiften för den amerikanska staten. Ja. Jag tror inte fransmännen har blivit gladare heller av stigande räntor. Det går inte. Det går inte. Nej. Även, men det är vackert här. Ja, det är vackert här. Man vill leva här trots att det är knasigt. Ja. Jag har en reflektion till, förutom att det är vackert här. Ett glas vin kostar ju 2,50 nere på torget. Ja, eller 3,50 tror jag då. 3,50 kanske. Det kostar väl nästan 200 spänn i Stockholm. Ja. Stor skillnad. Procentuellt. Ja. Wildberry. Har du läst om Wildberry? Nej. Rysslands Amazon kan man säga. Näthandelsjätte. Som du inte kanske använder för att du bor inte i Ryssland. Men om man är ryss så handlar man allt mer på nätet. Och man handlar väldigt ofta då. När du handlar på nätet så är hälften av all konsumtion genom Wildberry. De senaste veckorna har Ukraina börjat rikta in sig på Wildberry-lager. Man bombar alltså. Amazon liknande distributionscenter, fast den ryska motsvarigheten. Det är förstås lite konstigt. Det är säkert frustrerande för ryska konsumenter som inte får sina grejer. Det kan vara så att Wildberry också distribuerat militärmaterial i någon bemärkelse, att det därför är ett legitimt mål. Det vet inte jag. Men en lite smartare kompis pratade om de finansiella ekonomiska skälen bakom det här. Du brukar ju säga att vi säger nej tack till finanskris. Ja. Det här är en konspirationsteori, jag kan inte riktigt belägg för det, men Wildberry har vuxit väldigt snabbt. Man har tagit på sig väldigt mycket skuld för att bygga distributionscenter som nu bombas sönder. Tydligen gäller det inte försäkringen om man blir bombad i krig. Nej. Så att Wildberry, alltså folk som kör. Ja, Wildberry är högt skuldsatt som tusan. De verkar ha 150 miljarder kronor om jag läste rätt, och på en årsvinst på kanske 20 miljarder kronor. Så väldigt mycket skuld. Ja, det får man säga. Och så blir man sönderbombad. Dels drabbar det ryska konsumenter som inte får sina grejer. Dels drabbar det många ryska småföretagare som inte kan sälja sina grejer och få sina varulager förstörda. Ja, jag förstår. Men framförallt, Wildberry är en skuldsatt jätte, too big to fail. Sberbank har kanske 50 miljarder kronor, tar de här siffrorna försiktigt, i lån till Wildberry. Så att det är lätt att tänka sig smittoeffekter. Att stora ryska banker åker på smällen och att staten måste gå in och rädda det här. Jag blev lite fundersam på om det här är en ny typ av krigsföring, att man börjar bomba saker som kan stå på liksom finansiella smittoeffekter. Ja. Och det är en intressant tanke. Jag vet inte liksom om det är legitimt eller bra eller dåligt, men det ekonomisk krigsföring verkar liksom bli allt mer inlämnat konventionellt. Ja, och det vi har pratat om här i podden, bland annat det här med att vi säger nej tack till finanskriser, det är ju lite förenklat att man kan hoppa över makro. Ja. För det går upp och det går ner och sådär. Men en finanskris är trist. Ja, Den är så utdragen och den får såna ringar på vattnet, tråkiga spridningseffekter. Så vi vill inte ha en finanskris. Det vill vi inte. Vill vi ha 60-40-portföljen då, som vi har pratat om några gånger, eller 60-35 eller vad vi landade i? Ja, men man kan ju tycka man kan ju välja vad man vill. Men jag tror mycket på den typen av portföljer. Det gör jag. Och mest för att, och vi har ju pratat om det 1000 gånger, men för att man tvingas bli en disciplinerad investerare som inte håller på att betta på att börsen ska gå upp eller ned. För det vet vi att det är ganska komplicerat. Men att reducera risken lite i takt med att saker och ting går upp. Och tvärtom när det går ner. Jag tycker att man ska vara disciplinerad. Vi provade ju trisslotten förra gången och det funkade ju inte. Nej. Konstigt. Men, och exakt där har ju gått så där den senaste veckan. Jag kan bara hålla med. Men jag tycker man ska vara disciplinerad och äga över tid. Men jag läste en intressant inlag om 60-40-portföljen som ofta får kritik. Att den åtminstone är bruten i sin traditionella funktion, för att aktiedelen handlar så mycket om AI-koncentration snarare än vanlig konjunktur. Och skulddelen, alltså obligationsdelen, handlar mer om
översatta stater än liksom var i överskuldsatta stater och skuldoro än konjunktursvängningar eller liksom den vanliga kuddeffekten är inte lika stark. Nej. Som drivkrafterna bakom båda komponenterna. Ja, det menar så. Just det, kuddeffekten eller fallskärmen är lite ihålig om obligationerna inte kommer att performa särskilt väl vid en börskrasch till exempel. Om AI driver aktier och slutar driva aktier, då kommer ju obligationer också ha problem, för då kommer vi ha en skuldkris på samma gång på något sätt, eftersom AI så mycket är en skuldsättningskris. Ja. Okay, det är sånt där ligger och det är intressant. Någonting mer positivt, AQ-gruppen. Ja. Stor intervju på efn.se med vår kompis James Agren. Ja, lite av en favorit. Ja, det får man säga. Favorit, varit gäst i podden. Vi hoppas på att bjuda in honom igen. Supertrevlig, duktig. I det här reportaget på efn.se så tycker jag att han visar vilken stor ledare han är. Bland annat genom att säga att på det klädsamt ödmjuka sätt som han ofta förmedlar saker och ting på. Att jag är en bra vd på AQ-grupp. Men det behöver inte betyda att jag är bra vd någon annanstans. Väldigt insiktsfullt tycker jag. Ja. Jag tycker generellt att världen är full av framgångsrika människor som tror att för att de lyckades inom ett område så är de virtuoser inom alla andra. Och framförallt de här, om man ska vara lite raljerande, en del äldre företagsledare, företrädesvis män, som tror att de skulle kunna gå från det här fina bolaget till att vara chef över till exempel ett sjukhus. Eller så är det så att vissa människor är duktigare än andra. Mer företagsamma. Jag vacklar. Men jag hoppas att du och jag är bra på någonting och någonting värde även efter AI. Och detta är Börssör. Och just att äta lunch i troliga Frankrike. Ja, och Gabriels pappa har ju varit väldigt bestämd på att vi ska dra ned tiden lite. Ja, men jag tror vi klarar oss under timmen, va? Ja, vad står det då? 50 så har vi ett klipp också. Det är sant. Min dotter börjar bli uttråkig. Ja, nu tar vi helg. Nu tar vi helg. Bye bye. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.